Jag har en grej jag spettar upp med er, en sak jag tänkt på och en fråga jag ställt mig själv. Varför startade jag en YouTube-kanal? Ja, varför jag startade en YouTube-kanal? Ska jag erkänna så att jag till en början inte helt hundra koll själv varför jag gjorde det, eller i alla fall vad som drev mig och vad som var målet med den? Nu känner jag dock att det sakta börjar växa fram, tydligare och tydligare. Men vi går tillbaka till början först. När jag avslutade min alpina karriär 2019 så var det för jag inte riktigt hade det som krävdes för att prestera och tävla med världseliten längre. Jag hade gjort det under mer än 10 års tid, men nu sa min kropp helt enkelt ifrån, vilket fick mig att inse att det var dags att leta vidare efter nya äventyr. För jag gjorde det alltid för att kunna vinna, och när den delen och känslan försvann så var det något som saknades i mig. Skidåkningen däremot hade jag inte tappat glöden för. Passionen för skidåkningen utanför isiga pister och jakten efter hundradelar mellan blå och röda portar hade alltid varit stor, och här kände jag att det fanns mer att ge, och här vill jag nu utforska mer. Så fokus skulle bli mot friåkning, försöka behålla mina partners, göra det jag gjort under många år, jobba hårt med mitt egna varumärke och skapa content. Vilket för min del här handlade till stor del om foto. I mitt huvud var detta ett perfekt sätt för att nå ett långsiktigt mål, att kunna skapa en flexibel vardag där jag styr min egen tid och mina uppdrag. Kunna välja själv vart jag vill lägga fokus och vart jag vill vara. För som icke-elitidrottare skulle jag även ha tid att öppna upp för områden utanför skidåkning som även intresserar mig nu. Strategiskt försöka investera och involvera mig i spännande projekt. Sakta börja bygga en brygga ut mot affärslivet. Men det är något kapitel för sig. Men som sagt, här kom YouTube in. För vad kunde jag göra för att fortsatt skapa intresse och värde för mina sponsorer och partners även om jag inte tävlade i alpina världscupen? I mitt huvud var det att satsa film och YouTube. Skapa en stark plattform med högkvalitativ friåkning för svenska marknader där jag då tyckte det saknades något och jag kunde fylla en lucka. Det jag dock inte riktigt hade var en särskilt bra eller tydlig plan för vad jag exakt ville skapa. Främst för jag blev pushad av partners att fort kasta ihop något för att visa värde tillbaka. Att jag fortfarande hade ett värde och kunde visa vad jag skulle göra framåt. Jag kunde ju inte filma själv, så bestämde mig för att ta in två sjukt duktiga kompisar som film och foto skulle bli en del av äventyret. Men med en relativt obefintlig plan och övertro på mig själv eller noll förståelse vad som krävdes för YouTube blev det inte riktigt lyckat. De fick aldrig leva ut och leverera på sin fulla potential, och sen pandemin slog till som en rejäl käftsmäll och sponsorer snabbt drog tillbaka framtida pengar eller sa upp avtal, så blev jag tvungen att skapa en snabb förändring. Men YouTube då? Vad skulle jag göra med det? Jag kunde inte filma själv. Eller kunde jag det? Eller snarare, var det dags att försöka lära mig det? Så inför säsongen 2021 så bestämde jag mig att ge ett försök. Testa om jag kunde göra till en one-man show. Skapa, filma, klippa och göra allt själv. För hur man lär sig att hantera Adobe Premiere fanns det ju faktiskt YouTube tutorials för. Men det var först här jag fick ett av mina tydliga mål som nu driver mig kring detta. Jag ville lära mig mer kring att hantera film, både skapande och efterarbetet. För jag såg att det fanns en oerhörd potential för framtida jobb att kunna förstå med sig på även den här delen, utöver min passion för foto. Så nu, 184 YouTube-filmer senare, och jag vill nog inte ens tänka på antal timmar jag lagt framför datorn med redigering. Kanske är det närmare 1000 timmar. Om jag bara lagt dem på träning, då hade jag nog sprungit maran enkelt på sub 3, eller sprängt sub 10 på Ironman, eller framförallt varit mindre stressad. Men jag kan säga att jag lärt mig att hantera film. Jag är inte på en nivå som de jag själv ser upp till, men jag har lärt mig och jag förstår processen. Till ett av mina andra viktiga mål och den dika som vuxit fram, men inte riktigt fanns där till en början, och nu fått mig att lägga all den energi och tid, det är just att inspirera er. Inspirera er till att bli mer aktiva, att utmana er själva, inspirera till träning, skidåkning, vara utomhus eller hitta ert nästa mål. Visst, jag har inte fått de 100 000 visningar eller det genomslag som jag tänkte till början eller kanske behöver för att kunna tjäna pengar på det här. Men jag försöker intala mig själv, om jag når 5 000 personer och 100 eller kanske till och med 500 av er blir inspirerade att bli mer aktiva, då tycker jag det är värt det. Så det är mitt mål, att inspirera er. Mitt sista mål, som jag snabbt lärde mig när jag styrde om till en one-man show, det är att inte styras av algoritmer, partners eller vad någon annan kanske vill se. Det är att skapa content kring saker jag själv tycker är roligt, vill utvecklas på och hade gjort ändå. Då känner jag det är värt tiden jag lägger, även om de flesta gångerna skapar mindre spridning och views. Men förhoppningsvis så blir det mer genuint och ger mig energi tillbaka. Så även om jag inte visste från början varför jag startade en YouTube-kanal, så känner jag det tydligare nu. Jag vill lära mig, jag vill inspireras och göra saker jag tycker är roligt.
YouTube måste vara en av de utmaningar och saker jag lagt mest energi på, men ändå inte lyckats knäcka koden på. Jag har varit så nära att ge upp många gånger, men det är inte riktigt min grej att ge upp. Dock känner jag att jag nått en gräns där jag inte längre känner att om jag valde att fokusera eller lägga min tid på annat håll när mitt driv att lära mig själv eller inspirera er skulle avta, då skulle inte det vara att ge upp. Men det tar vi framåt. Nu drivs jag fortsatt av utvecklingen att lära mig, göra min grej och förhoppningsvis inspirera er. Och på något sätt hitta tiden som krävs framför datorn. Tack för att ni lyssnade. Det här blev betydligt längre än jag hade tänkt. Och anledningen till att jag gjorde det var för att bättra på min storytelling. Utveckla och pusha mig själv även där. Så, hörni, nu hoppar vi in i ett nytt avsnitt. Välkomna. Testa göra några klockmissgör. Jag hittade på Instagram några som såg så jävla goda ut. Så jag ska testa göra dem. Se om de blir lika bra. Ni kan se det jag ligger in och bredvid här. Kan ni se hur de ser ut. Riktigt mycket ost. Och sen var det bechamelsås på. Och sen som sagt lite dijon. Men vi ser hur den här blir då. Det där är dugligt. Det här såg ändå fina ut och vi ska ut och springa, så det känns som bra bränsle för att orka springa lite. Det är en ganska tråkig vecka. Jag har faktiskt varit lite småkrasslig i veckan. Det blir väldigt lite träning, men så jag drog ut till landet och njuter här. Och vi ska ut och springa lite, så det ska vi kolla. Jag var ute och jogga lätt igår, men jag ska visa. Det är lite kul med klockan. Det är inte kul att vara krasslig, men bara visa lite stats från veckan. Det kom i söndags när jag började känna något. Och sen har det ju legat hela måndag, tisdag, onsdag. Man har sett ganska dålig återhämtning. Men det man framförallt då ser då kanske hjärtfrekvensen, HRV, hur den stört dök under några dagar. Och sen sakta under veckan kom uppåt. Och även när man ser vilopulsen under veckan. Så det är måndagen. Ja, den natten sov jag jäkligt dåligt. Eller sjukt hög. Sen har det legat så ok. Sen nu sista dagen har varit lite högre. Men det man ser på recovery efter en riktigt bra natt idag. Är att man är tillbaka på rätt nivåer. Så det innebär att man borde kunna ut och röra sig lite mer. Men det var tråkigt, jag kände det som sagt i början av veckan och försökte ta det lugnt för att det inte skulle bli. Sen har jag inte varit särskilt sjuk, men du vet, jag har inte känt mig riktigt redo att kunna trycka på. Så man ville få det att gå över. Men det är säkert när det tar rätt många dagar innan man helt känner sig hundra. Så nu ska vi ut och jogga. Det är ändå lite ruggigt ute, men också mysigt när det är så här soligt. Men det roliga är, Louisa ska försöka göra PB på 5 km. Vi har en runda vi brukar springa och hon ska försöka PB och jag ska försöka pusha henne lite. Men det baseras på, hon har typ hatat att springa innan. Och jag tror jag har smittat av mig lite. Men det roliga är, hon kan typ vara på så här, du vet, gymklasser, högintensiva. Där man kör löpband, intervaller och springa på, tycker det är sjukt kul. Men jag tror hon blir peppad av andra som gör passet, musiken. Men att du bara drar ut och springer en runda på några 5 km har hon typ hatat. Men som sagt, jag smittade av mig och hon har börjat göra det sakta men säkert. Och jag tror hon uppskattar mer. Tycker du det har blivit lite roligare att springa? Kan du uppskatta det lite? Lite. Lite mer? Okej. För det jag sagt till henne, alltså med löpning, alltså det krävs verkligen, alltså inte jättemycket mängd, men det krävs i alla fall lite kontinuitet och få in några pass. För om man bara springer lite då och då, alltså då är löpningen jobbig och faktiskt ganska tråkig. Men om man får in kanske 10-15 pass bara under en period och man lite kontinuitet, då blir det roligare för det blir lättare. Och det tror jag hon också insett lite. Tycker du det har blivit lite lättare om du har fått lite mer kontinuitet och fler runder? Jo, men då. Men inte så. Men sen var det i början av sommaren som hon nämnde att den här 5 km rundan sa så här, det vore kul ifall jag kunde göra det under 30. Och då kanske gör det inte så här, hålla på dö tempo under 30, utan så här, ja men få ta i, men att man bara skulle fixa det. För hon har under sommaren legat kanske på så här 31-32 minuter. Och jag tror verkligen att det finns mycket mer att ge där.
Men som sagt det, vi ska få ge er test efter sommaren. Och nu kommer vi på det, att inte glömma bort det. Så nu sa vi, nu testar vi, gå på PB under 30. Och som sagt, jag tror det finns mer att ge där. Men det är bara att man ska vänja sig och ta ut sig. Och det som också är med runden här, den är jäkligt kuperad. Så det är inte helt platt, så därav ganska tuff också. Tror du kommer klara att springa under 30? Nej, det tror jag inte. Va? Kom igen nu. Nej, jag tror inte. Kolla vad fint. Det är mycket backar. Ja. Hur mycket backar. Det är det. Det är ganska kuperad runda. Alltså det är ganska skillnad för att vi springer i stan. Vi har någon runda, vi springer runt Kungsholm och Karlberg. Man märker pulsen man har och hastighet man kan hålla. Det blir rätt mycket mer, ja men några fina backar som gör pulshöjningar. Men det är lite kul. Men njuter av en liten höstlöpning här. 3, 2, 1. Första 5:43. Bra. Ja, det är bra. Det där har varit upp för. Nu kommer du få gå ut och vila lite. Vi ligger bra. 5:54 under igen. Vi samlar. Det är en riktigt tuff backe kvar. Är det jobbigt? Du sa precis att du inte kommer klara det. Ja. Kom igen. Nej, alltså, jag tror inte jag har det i mig idag. Men när jag säger, du kan ju fortfarande prata. Ja, det är bra. Det är bara... Vi har typ gjort halvvägs på 100 meter. En jobbig backe kvar. Och sen hem. Ja. Skitbra jobbat. 5:43. Bra. Vi kan slå lite. Bra, uppe för sista backen. Bra, 5:53. Sista kilometer nu. 400 meter kvar. 200 meter. Det är bra. Tryggt. Var du på din klocka? Där gick jag. Där. Bra. Det är 28, jag hade, vänta, 28:52. Ja, 28:50. På 5:0. Ja, så mer än en minut snabbare, du fixar det ju. Känns det bra att klara? Ja, det känns bra. Jag hade en bra hare. Men trött. Ja, men skitbra. Ja, ja, du får springa lite idag också då. Härligt. Och jag vet inte om jag såg vad som stod på klockan där, men det står att jag tränar 53 minuter den här veckan. Ganska lite. Jag har faktiskt kört två lättare yogapass, 2 gånger 30 minuter. Men så som sagt, en ganska lugn vecka eftersom jag då inte har varit helt frisk. Vi är ute och njuter av en lite skön... söndagspromenad. Jag ska visa en sak, en lite intressant sak med löpskorna och mina nya sulor där. Så på raka hem ska jag visa skorna. Nej, men det jag sa att jag skulle visa från löpskorna, det är sulan. Den här jag köpt, det är från Löplabbet. En sula för lite lätt uppbyggnad och stöd på insidan. För jag var hos en naprapat som tyckte det såg ut som att jag var lite väl överbelastad just på utsidan. Att det nästan då hon trodde att jag nästan bara använde utsidan av foten i löpsteget. Det optimala är ju att landa utsidan, men också alltså, trycka från insidan, så sprida ut kraften. Och hon tyckte det så här, ser ut som att jag bara då, hur jag har belastat mest på utsidan, och sa så här, det kan hjälpa med en iläggsula. Jag har varit lite emot det, för jag tycker man ska kunna träna upp foten och använda den på rätt sätt själv. Men så köpte de här, bara någon hundring från Löplabbet. Jag tror Icebug, och de här heter Ortolab, som jag köpte då. Och första tiden jag använde den har känts jäkligt bra. Det är väl svårt att dra för stora slutsatser, men jäkligt spännande. Och det ska vara kul för en sån enkel grej kan hjälpa och skapa en bättre fördelning och då minska belastningen på utsidan där vi har haft problem.
Jag gick precis ut på en sjukt vinglig liten brygga. Men jag tänkte stänga ner idag i avsnittet. Jag hoppas ni uppskattade starten av avsnittet och Lovisas lilla utmaning. Bra jobbat av henne. Men med det sagt så tack för att ni kollar återigen. Vi ses snart igen. Ciao!